titled Antibiotic Parasite. Vi har vant oss vid ett liv där sjukvården räddar oss. Vi tar det för givet att bli opererade, att kunna bota vår lunginflammation. Och mycket av det här tack vare ett enda läkemedel, antibiotika. Nu har det där förändrats. Ni har säkert hört talas om antibiotikaresistens. Att antibiotika inte längre biter på förändrade bakterier. Och att det är därför bakterierna nu än en gång hotar vårt sätt att leva. Just nu ser situationen väldigt mörk och deprimerande ut. Basically the number of deaths in the following years is predicted to be really very high. Det är nu vi ser den här stora ökningen, och rätt vad det är så står vi utan behandling för vissa infektioner, och det är väldigt allvarligt, så vi måste verkligen agera nu. Vi tycker ju att det bör tillhöra historien den tid vi dog som flugor av bakterierna. Det var forskaren Alexander Flemings upptäckt av penicillin som kom att förändra världen. I möglet penicillin hittade Fleming en molekyl som kunde gå in och ta sönder bakteriernas cellväggar. Nu dog bakterierna, inte vi. Penicillin ledde till all antibiotika. Vi trodde att skräcken för bakterier var över. Vi började ösa antibiotika över både människor och djur. There are a million new cases every year. Men när vi använder antibiotika ökar resistensen. För de flesta bakterier dör. Men vissa muterade bakterier överlever. Det är de resistenta, och de sprider sina arvsanlag vidare. Ju mer antibiotika som används, ju fler bakterier tvingar vi att bli resistenta. De ökar därför nu i antal över hela världen, och med det slungas vi åter mot historiskt mörker. För samhället och hela världen gäller det nu att begränsa användningen av antibiotika. För forskarna, de som vi nu ska möta, är uppgiften minst lika stor. De bara måste ta fram nya, smarta sätt att slå ut bakterierna. Andersson är en av världens ledande forskare i arbetet för att förstå resistenta bakterier. Hans team tar fram nya metoder för att snabbt kunna hitta och isolera de värsta sorterna. Det är bakterier som är utspridda på den här agarplattan. De växer här, och sen ser ni att det är en zon där det inte växer någonting. Och de växer inte på grund av att i den här stickan här så finns det antibiotika, och det dödar bakterierna för de är känsliga. De här plattorna täcks av tarmbakterien E. coli. Ofarlig i tarmen, men på andra ställen i kroppen kan bakterien orsaka stor skada och bli resistent. Det här är just sådana resistenta bakterier, med styrkan att växa över hela plattan trots att stickan i mitten är täckt med antibiotika. De här E. coli-bakterierna kommer från sjukhuset intill. Och på det här sättet har man odlat patienters bakterier i nära 100 år. Dan och hans team tar fram nya, snabbare, precisare sätt. Viktigt både för forskningen och för patienter.
Kan jag komma in? Tjena, vi kan komma in. I det här lasermikroskopet finns en plastkub med små kanaler där bakterierna växer. Lasern avslöjar om bakterierna är resistenta. Idag tar motsvarande analys minst ett dygn. Snart kan det gå mycket snabbare. Instrumentet som kommer att stå på en vårdcentral är inte så här komplicerat, utan det kommer att vara en liten låda som där man laddar provet och sen får man ett svar 30 minuter senare. Snabbare, mer exakt analys gör att man kan använda mindre mängder antibiotika. Viktigt eftersom i princip all antibiotikaanvändning ger fler resistenta bakterier. Det kommer inte att finnas någon silver bullet, någonting som löser det här problemet en gång för alla, utan det kommer att vara en kontinuerlig kamp med bakterierna, och vi behöver ligga före det. Våra sätt att slå ut bakterierna måste alltså bli nya, och för att nå dit måste vi först lära känna vår fiende. Philip Kava genomför en enorm kartläggning för att skilja bra bakterier från dåliga. So what we want to do in my lab, actually by this type of studies, is to be capable of differentiating the chemical properties between those bacteria that are good and those bacteria that are actually enemies, the pathogenic bacteria. We want to find enemies. We want to find the enemies so we can combat only the enemies without affecting the good ones that are important for our healthy state. Philip Kava vill skilja ut de dåliga bakterierna genom att undersöka deras cellväggar. En bakterie kan ju vara harmlös på ett ställe i kroppen, men livsfarlig på ett annat. Förvandlingen som gör den farlig sker i cellväggen. Men att undersöka något så litet som cellväggar har länge varit en omöjlighet. Nu är det möjligt. På labbet förvaras enorma mängder bakterier. Bakterierna tinas ur sin sömn och får föröka sig. Men deras liv är kort, och här kokas bakterierna för att allt ska upplösas, allt utom själva cellväggarna. But this machine actually is capable of unveiling molecules that they were in the background. So it's kind of we are discovering the invisible. We are discovering things that before, simply because of the level of detection, we couldn't see. And now, with this technology, we can see. I de här proverna finns bara cellväggarna kvar, och nya maskiner lyckas läsa deras kemiska struktur. För de flesta är det här bara grafer och siffror, men för forskarna är det här bakteriernas farliga förändringar. Här avläser man hemligheterna i bakteriernas cellväggar. By this spectra we get the signature of every specific bacteria and their growth condition. Kava med kollegor bygger ett enormt bibliotek. Här ska forskare över hela världen kunna hitta de dåliga bakterierna. För antibiotika som bara slår mot rätt mål, det är framtidens smartare mediciner. Men sen har vi ju insidan också. Finns det kanske även här mål att slå emot?
Maria Fällman och hennes team undersöker de försvar som bakterierna bär med sig. Ja, bakterier är utrustade med en massa saker då för att kunna finnas kvar i kroppen. Och en sak i den här utrustningen, det är den här biofilmen som de kan göra. Om du ser här, det här vita på kanten här, det är som en kappa som de drar över sig och gömmer sig bakom. Våra kroppar vill ju göra sig av med skadliga bakterier, så bakterierna har en rad vapen för att hålla sig kvar. De kan aktiveras som enterhakar och giftsprutor, eller som en kappa som ett stort lakan av slem där ingen kommer åt dem. Så vad vi vill lära oss är när och var och hur den här kappan tas på. Någonstans finns det gener som vore det på- och av-knappar som aktiverar bakteriernas vapen. Marias team vill hitta de generna. Det här är en tarmbakteries alla gener. I en rad experiment har forskarna provocerat fram olika försvar hos bakterien. Där ser de vilka vapen som aktiveras och jämför det med aktiverade gener. När forskarna ändå har hittat bakteriernas av- och på-knappar tänker man sig att kunna slå ut dem för att på så sätt slå ut bakterien med nya läkemedel. Det steget tar inte vi. Då lämnar vi det vidare till exempel kemisterna i första steget. Om man kan kemi så kan man göra molekyler, sätta ihop dem på ett nytt sätt, utrusta dem med nya egenskaper och skapa någonting som inte finns. Det är en jättehäftig känsla. Det Fredrik Almqvists team kan göra är som målsökande robotar som kan slå ut viktiga funktioner hos bakterierna. Och dessa målsökande robotar är alltså helt nya molekyler, former som aldrig förr har funnits. Man tillverkar dem över mark i provrör. Sen tar man dem under mark och kör dem genom våldsamt starka magneter. Först nu kan man veta att molekylen blev som det har tänkt. Men hur ska molekylen då göra för att träffa rätt i bakterien? Jo, även det här är kemi. Bakterien har avgörande strukturer, proteiner i sig, som får dess försvar att funka. Och de här strukturerna, det är mål att sikta emot. Och de får man en bild av här. Med hjälp av röntgenstrålar kan forskarna fotografera det allra minsta. Här hittar de formerna som avslöjar hur och var Fredriks nya målsökande molekyl ska träffa. Tittar jag då lite, zoomar in lite närmare på den här, så ser jag faktiskt att där, precis där i den här tätheten, passar Fredriks molekyl. Så bra så att då kan inte bakterien infektera värdcellen, så den blir harmlös så att säga. Den överlever men orsakar inga skador. När väl bakterien är oskadliggjord kan kroppen ta hand om den själv. Det är det som ger hopp. Metoden kräver inga traditionella antibiotika. Metoden orsakar därför ingen resistens. Än finns den inte mediciner, men i det stora samarbete som krävs har Fredrik och teamet nått resultat tillsammans med forskare i USA. Ja, men här ser man ju så snyggt hur
De obehandlade cellerna blir fulla av bakterier, alltså ratter inne. Där är bilder på listeriabakterier. Utan behandling kan vara livshotande. Men med hjälp av Fredriks och teamets molekyler kan bakterierna slås ut. I samarbete med forskare i USA såg teamet för en tid sedan samma resultat på tuberkulosbakterier. Vanlig antibiotika hjälpte inte, men i kombination med en av de nya molekylerna slogs tuberkulosen ut. Men kolla den där plattan, visst är det helt sanslöst? Kombinerar man våran förening med isoniazid, boom, borta. Ja, det är så vackert, det är så vackert. Det är verkligen att man kände att här kanske man kan göra skillnad. Tänk att som forskare får vara med om det här, att se att även om inte exakt den här substansen är det, så har vi i alla fall knäckt någonting som kan leda till någonting i framtiden. Nej, det är därför det är så häftigt med sånt här. Mm. Det här är one of those moments. Det är otroligt häftigt. Nya tekniker som målsökande molekyler kan användas mot en rad sjukdomar som vi idag öser antibiotika över. På så sätt kan den traditionella antibiotikaanvändningen gå ner och resistensen minska. Men sen finns det tillfällen som alltid kommer att kräva traditionell antibiotika. Snabba, svåra förlopp som blodförgiftning där offren kan dö inom dagar eller vid stora operationer. Och då gäller det, som det alltid gjort, att söka bland världens alla ämnen för att hitta ett nytt antibiotika som kan bli en räddare. Birgitta Enriquez Normark och hennes team jobbar tillsammans med många av de forskare vi mött och med forskare över hela världen. Bland uppdragen att hitta det som kan bli helt ny antibiotika. Jag kan gå in här och kolla utåt. Det här är hennes bilder från Singapore och Kina. De var alldeles nyligen, bland annat för att i ett samarbete hämta hem nya substanser ur gigantiska östasiatiska bibliotek som forskarna hem i Sverige sen kan testa på bakterier. Om vi kan identifiera sådana substanser som verkligen tar död på bakterierna, då skulle de kunna vara möjliga som nya antibiotika. Har ni sett några sådana kandidater som kan döda bakterier? Ja, tillsammans med samarbetspartner både i Sverige och internationellt så har vi några hits, alltså substanser som kan döda bakterier och som skulle potentiellt kunna användas som antibiotika. Och vi håller nu på att vidare studera de här och försöka karaktärisera dem och se om det möjligen kan bli nya antibiotika för framtiden. Helt nya antibiotika går alltså att få fram, men det kräver tid. Det tar minst 10-20 år för Birgittas substanser att kunna ge en färdig medicin. Men eftersom det är bråttom och eftersom användningen av all antibiotika måste minska krävs också helt nya sätt att slå ut bakterierna. Att avväpna dem snabbt och smart. Och även om situationen över hela jorden nu kan se mörk ut är alltså de nya lösningarna på väg. Men vi måste ändå, även om det tar lång tid, verkligen jobba på det här nu så att vi i framtiden har nya antibiotika. Det är otroligt viktigt. Det är ett måste för framtiden. I'm very hopeful, otherwise I will not be doing what I do. I mean, you have to be as a scientist, you have to be a true believer in what you do, and that will be a light at the end of the tunnel of your research that is going to help the society.